Monday update time from Hultabollevi Golf Club. Vad har vi till komma med den här veckan? Jo, två information ska vi komma med här. Det första är, nu den 26 juni är det dags för Players First enkät att gå ut till hälften av klubbens medlemmar. Och det andra hälften får det den 18 augusti. Vad är Players First? Det är en enkät var du kan göra din bedömning på hur Hulta ser ut. Allt från barnen till klubbhus till träning till övningsområde. Allt du kan tänka sig som finns här ute på Hulta, då får ni en chans att bedöma vad ni tycker och tänker där. Och ni kan också skriva kommentarer till oss. Och det är väldigt viktigt för oss att ni fyller i den här enkät. Ta lite tid att gå igenom frågorna. Och då får vi tillbaka mycket värdefull information om vad ni tycker just om Hulta. Sak nummer två. Jo, den 5 juli, då är det dags för quiz-afton i restaurangen i klubbhuset. Och det är medlemskommitté och restaurangen som står för den här kvällen. Du gör din anmälan till Peter i restaurangen. Jag lägger med telefonnummer i inlägget här. Och det kostar 195 kronor för kvällens aktiviteter. Så det är en bit mat och ett glas vin eller ett glas öl till detta alltså. Och det kommer bli en riktigt rolig quiz och trubadur tillsammans med Felix som ska stå för den delen. Och kanske det blir lite priser också för dem som blir bästa laget under kvällens lopp. Så glöm inte nu quiz och trubadur på Hulta den 5 juli. Ja, det var två viktiga informationer för er där. Och då var det slut på denna veckans Monday Update. Och som vanligt... Vi ses på klubben.